så började bilen att svänga. Jaha, just det. Kommer du ihåg det? Ja, kommer jag. Vad var det för detta? Ja, det var något... Vad var det? Ja, det var inte jag som svängde på ratten eller vad? Nej, det var så att jag hade så lite luft i ett av bakdelen. Och sex personer fullastad. Och gå så här över E4. Så att vi fick krypa oss upp till bensinmackarna där uppe. Och få lite luft. Kanske någon form av tuggummi där lagade. Men i alla fall så hägrar ju ett studiebesök till vad då, Gunnar? Ja, det var ju Sveriges Television. Sant? Ja. Ja, hur kom detta sig då? Berätta lite handfritt här nu. Jaha. Okej. Okay. Ja, vi åkte upp till Stockholm då och gick runt på Sveriges Television. Och sen när vi kom till Sveriges Television så sa en att vi kanske vill gå in i nyhetsstudion, ja, men vi får se om det är ledigt. Och ni hade gräslig tur nu, ja, får ni hänga med på nyhetsstudion. Så där vi fick gå där God morgon Sverige spelas in och sådär. Ja, rapporter. Rapporter, ja. Och vi hörde ju en kvinna som tog hand om oss. Ja, just det, ja. Kommer du ihåg vad hon heter? Nej, jag kommer inte ihåg. Nej. Jag hade lite bekanta upp i alla fall så att hon fixade studiebesök och vi fick ju gå titta i lunchen och alltihop. Med ja, vi fick äta lunch där bland alla tv-kändisar. Ja, så var Jakob Hård i sporten. Ja, ja. Men på resan var det jag och Johnny som vi såg på hälsningen och så bandet här då. Mm. Men inte nog med det, vi var där en hel dag och hon recenserade lite filmerna. Ja, det gjorde vi också. Jag gick igenom det lite. Och sen var vi på radiohuset och hörde Lotta Bromé när hon sände direkt. Ja, det gjorde hon direkt. Ja. Efter tre eller vad det är. Ja, stämmer. Ja. Hur var det? Hur sammanfattar en sån resa från skala 1 till 10? 10 poäng. Åh! Oh! Jag var god för det. Det var 10 absolut för mig också. För det var en upplevelse utöver det vanliga. Ja. Ja, är någon i publiken som vill säga någonting där på bandet som tillägger någonting om de minnena? SVT, Sveriges Radio. Jag var stolt för Lotta Bromé hade vinkat åt dem. Se där, ja. Lotta Bromé flöttade alltså med Micke. Det var det, det stod en notis i Expressen. Ja, gjorde det. Från 2008, ja visst. Ja, ni hör ju hur bandet har gått igenom de här 10 åren. Det är Sveriges Television. Ja. Snart ska vi dit igen kanske. Ja, det. Vi tackar dig Gunnar. Tack så mycket. Fred Hovland.